idag så är det lördag och jag är hemma hos pappa, men jag ska till villan typ idag. Men idag så är det tävling i voltage, det är både idag och imorgon. Och jag är supertaggad på det. Nu så ska jag byta om till mina gympakläder. Och sen så ska jag packa ihop mina saker som jag har här hemma hos pappa. Egentligen skulle vi ju åkt nu till voltagen, men de hade ändrat på tiderna, tror jag. Så jag skulle inte vara där riktigt än, så jag ska till villan först. Och sen ska jag och Tina åka dit. Annars så skulle min syrra ha kört dit mig. Och vatta fram till Tina kommer, för att hon börjar lite senare. Ja, för att de börjar inte så tidigt på villan. Ja, det var lite rörigt. Men nu så ska jag byta om i alla fall. Och sen så packa och sen ska jag åka till villan. Och sen ska vi åka. Nu så har jag ätit frukost och vi har fixat håret. Och nu så ska vi snart åka och lämna mig på villan. Och sen ska jag åka på ett tävling. Alltså jag är så taggad. Nu så har jag kommit till villan. Och alltså det har blivit lite ändrat idag. För egentligen skulle vi ju vara på voltagen redan på morgonen. Men det är typ lite ändrat, så vi ska åka om en timme, tror jag det var. Så jag tänker att jag kanske ska gå ut på bocken nu lite. För att då kan jag öva grunden och sånt innan tävlingen. Det är ändå lite smart. Jag kan ju inte öva kyren, för att då är det ju fler på hästen än bara jag. Men grunden kan jag öva. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Nu ska vi äntligen åka mot voltagen. Vi ska bara inom djuraffären och köpa transportbud till det här grävet också. Men jag har med hjälm och voltageskor, mobilen och min gamla skena. För jag har en ny skena nu. Jag kan visa sen. Eftersom den är ny så är det bra att ha med den gamla. För den här nya kan klämma lite sånt. Nu väntar jag bara på Tina. Så ska vi åka iväg. Try to say goodbye. You know we had our problems, so now we have to try to move on. Nu så har vi kommit fram och nu så sitter vi och väntar på att det ska bli våran tur att tävla. Alltså jag är supertaggad och jag kan inte vara still. Jag har redan typ träffat Emilie och jag har träffat Clara och jag har träffat Mina och Rebecca. Och typ alla kompisar också från voltagen. Nu ska vi kanske snart
komma igång. Jag hoppas att det är snart i alla fall. Seen those faces, I've heard all the lies, but you ain't gazing on someone in denial. 'Cause you want dollar bills right now, but you gotta work real hard. I know you want it to be easy, so let your guard down. Hem från tävlingen och det gick rätt så bra. Jag tror att jag glömde sträcka benet lite när jag gjorde kvarnen, men imorgon är det tävling igen så då kan jag få ett nytt försök. Men alltså det kändes ändå bra på tävlingen och Emilia var där. Hon jag var med hela lägret, alltså hon som hjälpte mig på lägret, och jag tycker om henne så mycket. Och hon var med mig lite nu på tävlingen så det kändes bra. Innan tävlingen så åkte vi också inom djuraffären för att köpa en ny transportbur. Nu fick han en sån här stor. Egentligen är den här för marsvin. Men alltså här grävet är så stor och alla transportburar är så små för han. Så att nu fick han en lite större. Och den här kommer han inte kunna öppna själv heller. Vilket är jättebra för han öppnar sin transportbur. Och det är inte jättebra när man åker bil. Så att jag ska fixa till den sen också. För jag åker till Göteborg imorgon med min syster. Och ska vara i Göteborg i typ en vecka, lite mer kanske. Och mamma kommer upp på onsdag. Och då så tar hon med här grävet och hans... Alltså en bur som jag har hemma hos pappa som han får bo i när jag är där. För att buren jag har här hemma är lite för stor för att ta med liksom. Nu så sa de att jag måste fixa mitt rum och städa. Alltså här borta är det ändå okej, det är bara hans saker. Men här är lite stökigt. Så de sa att jag skulle fixa det. Innan jag åker till Göteborg. Jag vill inte ens döda.
Det var jobbigt, tråkigt och inte kul. Jag ska packa oss det jag ska ha med till Göteborg. Så först ska jag städa och sen packa. Det här ska jag ha med. Nu så har jag städat rummet och där ligger bara de två väskorna. Men det är för jag ska packa och den andra väskan lägger jag där för den ska jag också packa i. Datorn ligger där för jag ska ha med den. Men annars har jag städat, det är bara här grävets lekhage som inte är städad. Nu tänkte jag pausa och kolla YouTube. Men alltså på lägret, vi tittade lite på skärm i alla fall. Vi kunde se någon film ibland, men då tittade vi Disney eller Viaplay. Och vi tittade på Kung Fu Panda. För den kunde ju alla, alltså alla hade ju sett den, så det kvittade ju vilket språk vi hade på. För man visste ju ändå vad som hände i den. Men jag kunde ju inte sätta på en YouTube-video och bara, titta, vi tittar på The Swedish Family. Och de bara, vem är det här? Vad säger de? Vad händer? Nu tänkte jag kolla, för de har lagt upp från bröllopet två videos och sen videon som kom ut idag. Och jag har inte hunnit se bröllopsvideosarna än. Så jag tänkte sätta mig och kolla på lite YouTube. För jag vill se det här. För de, alltså The Swedish Family, gifte ju sig när jag var på läger. Nu så kollar jag The Swedish Family. Och jag har fått lite godis. Jag fick två sådana här påsar. Jag fick en sån här. En sån här. Tre sådana här. Och en sån här. För det är ju ändå lördags. Lite lördagsgodis är alltid gott. Jag tror jag vill spara den här i alla fall. Och ta den här också. För jag tror det här är väldigt mycket godis. Jag tror inte jag kommer orka allt. Så. Det här är ändå jättemycket godis. Jag har sett så att nu har jag bara så här lite kvar. Men nu var jag tvungen att gå ner och äta. Och det blev hamburgare. Men de andra är också där nere så jag tror inte jag kan filma när jag äter. Nu så har jag ätit kvällsmat. Så nu ska jag packa väskan med grejer jag ska ha med till Göteborg. Och jag har ingen aning om vad jag ska ha med. Jag kan ta en jättesvårt det här. Typ lite många tights. Behöver jag shorts? Vänta. Jag vill ha med den här jumpsuiten också. Den är bra.
Och det är typ någon tröja. Ni kan ta den och den här. Den här vill jag också. Så. Nu har jag packat. Nu ska jag fixa det till här grävet. Nu så tänkte jag förbereda här grävets transportbud. Jag har tagit fram, jag hade kvar alspån. Alltså, jag vet inte, jag tycker inte riktigt om alspån. Jag tycker att det känns så hårt. Men just nu så är han i den delen där det ligger alspån och sover i det. Så att han tycker nog om det. Han gör ändå rätt så mycket. Då stänger jag så han är plats. Jag vet inte om jag ska blanda i detta spånet han haft här också. För här är också. Det är rätt så nytt det här spånet. Oj, det kan jag bli väldigt mycket spån här i. Lite i den här. Det kan bli lite mycket. Vi kan inte få olika så att det strör. Då är det Millamor och Alspån. Och sen vi gör så här med huset. Först tar vi mat och gömma. Gnagarpinne är bra att ha. Så att han har någonting att gnaga på. Här är liksom gnagarpinnen med lite gott på. Jag tänker att han kan få en sån här också. Med godsaker. Alltså, han kommer att ha att göra, hoppas jag. För nu häller jag i här massa gott. Sen ska han ju få gurka den dagen han åker och så att han har någonting som är lite vatten. En liten sån här på gömma godis i så att han kan greja fram godis så att. Nu är hans transportbur redo för hamn. Det här blev det. Så här har han så att han kan gå in och gömma sig. Han har en sån sneak plate. Han har en sån där så att han kan liksom gnaga in till godiset. Han har lite godis och mat utspritt. Så, toapappret. Så, toapapper också som han kan ta och bädda med inne i huset. Jag hoppas att han blir nöjd med det här. Nu så har jag fått min medicin, så nu ska jag byta om till pyjamas och kissa. Och göra mig i ordning för sängen. Mata här grävet. Han har inte vaknat än, så jag hoppas att han är vaken imorgon när jag vaknar i alla fall. Jag vill hinna mysa lite med han innan jag åker till Göteborg. Men sen kommer han ju på onsdag igen. Men det har varit en mysig dag. Och det var kul på tävlingen. Och det var mysigt att träffa Emilia igen. Alltså jag tycker om henne jättemycket. Men jag kommer berätta mer om hur det var på lägret. Jag vet inte om det kommer innan denna videon eller efter denna videon. Det får vi se. Men ni kommer få en storytime om när jag var på läger. Och så ser vi om det kommer innan eller efter denna videon. Men nu så måste jag avsluta för nu är det dags för sängen. Så jag hoppas att ni tyckte det var en bra video. Ni får jättegärna klicka på tummen upp.
kommentera om det är något, dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!